Jag ska alltså berätta lite grann om Lars Magnus och Hilda Eriksson, och de finns på bilden här. Hilda och Lars Magnus tillsammans med den här telegrafskrivaren, och bilden här, den är tagen i deras hem på Tulegatan där de bodde under 1880-talet. Den är tagen 1885, då hade de hunnit vara gifta med varandra i 7 år, och det var 9 år sedan som Lars Magnus grundade företaget. Jag tänkte att jag skulle bara dra lite bakgrund kring dem, och jag börjar i lite kronologi. Lars Magnus, han föddes här. Detta är hans fädernegård, Nordtomta, som ligger i Värmskogs socken i Värmland. Han föddes, som jag sa, 1846. Det har pratats mycket om näringsfrihet och annat 1864. Jag måste som sån här petimeter säga att det var faktiskt 1846 och inget annat år som skråväsendet eller skråtvånget avskaffades i Sverige. Det blev inte så mycket mer än så med det, och sen 1864 genomfördes den stora näringsfrihetsreformen. I alla fall, gården var som för många andra som var uppväxta på landsbygden. Det var den plats där man levde, man arbetade. Här växte han upp, och redan vid 12 års ålder så dog hans pappa. Eller ja, pappan var inte 12 år, men Lars Magnus var 12 år. Ni förstår, syftningsfel. Och Lars Magnus, han hade 2 äldre bröder, de hade redan flyttat hemifrån. Han var då den äldsta hemmaboende manspersonen och fick ett ganska stort ansvar för gårdens skötsel och intäktsfång, så att säga. Det innebar att han ganska snart kom att sluta i skolan, så att han hade egentligen inte så mycket mer än 5 år i folkskola. Det var hans utbildning. Den här bilden, den visar ett annat ställe. Det är det som heter Gamla Norrbro. Jag vet inte när man började kalla det Gamla Norrbro, men i alla fall. Gamla Norrbro nummer 3. I det här huset växte Hilda upp, och hon föddes 1860. Så det var alltså en viss åldersskillnad mellan dem. Gamla Norrbro, det var alltså beläget på Helgeandsholmen, var adressen. Och hennes pappa var sadelmästare vid Kungliga Hovstallet, som då alltså låg också på Helgeandsholmen. Om Hilda vet vi inte väldigt mycket, men vi vet att hon gick i skola på det som heter Hammarstedtska flickpensionen. Vi har inga egna hågkomster nedtecknade från henne. Det finns ingen bild, men för att ge lite grann en bild av hur livet var på den Hammarstedtska flickpensionen, så kan vi låta en av hennes generationskamrater berätta. Hon skriver: klockan 8 slutade aftonlektionen, till 8:30 fingo vi leka, varvid vi oftast olovandes dansade. Förbudet mot dans var ju en smula oförnuftigt och blev därför överträtt. Klockan 8:30 serverades kvällsvarden. Efter den kom en kort aftonbön, och klockan 10 skulle det vara släckt och tyst enligt ordningsreglerna. Så det var alltså det liv där Hilda växte upp. Det här huset som vi ser här, det är själva ovanbyggnaden på en silvergruva som fanns i Vegerbol i Värmskog, där Lars Magnus alltså växte upp. Det var inte särskilt inkomstbringande, det lilla jordbruk han försökte sig på. Så han fick ganska snart ta olika anställningar, och han började i en silvergruva. Han jobbade sen som i olika smedjor med både grovsmide och finsmide, vapensmide, och lärde sig då det här finmekaniska arbetet som ju blev hans område. 1867 så beslöt han sig för att till slut vandra till Stockholm. Och lite grann nästan som ni som minns inledningen på Per Anders Fogelströms böcker i Ångans år 1860 etc. etc. så kom han då alltså till Stockholm några år senare. Han sökte anställningar och hamnade ganska snart på en firma som hette Öller och Company. Man ägnade sig på det företaget åt just finmekani. Man reparerade telegraf,
apparater, man tillverkade olika sådana saker. Han blev en betrodd medarbetare, han var väldigt skicklig och har själv vittnat om att han liksom Elo Smith avhöll sig från starka drycker och dåligheter i största allmänhet. Det gick så bra för honom så att hans chef och arbetsgivare rekommenderade honom för en studieresa. Han var ute och reste i ganska många år i början av 1870-talet i Tyskland och i Schweiz. Han jobbade för Siemens och Halske i Berlin och var på olika ställen och fick olika erbjudanden om att stanna kvar nere på kontinenten, men han valde i alla fall att komma hem. Och väl hemkommen så skulle han återigen börja arbeta på Öllers, var det meningen. Men han trivdes inte med livet som anställd. Han hade lärt sig massa moderna, nya saker, både om hur man skulle tillverka saker men också hur tillverkningsprocesser och sånt borde gå till. Så att ganska kort därefter, han kom hem hösten 1875 och redan första halvåret 1876 så bestämmer han sig för att här ska startas företag. Det här är ett uppslag ur Erikssons första huvudbok och det visar, det är ett lån som han tar av fru Maria Strömberg. 1000 kronor behövde han för att starta sin firma. Det är lite pikant detalj, det var nämligen så att Lars Magnus vid den här tiden var förlovad med Maria Strömbergs dotter. Så det var hans dåvarande svärmor in spe som gav honom den här lilla försträckningen. Och det var ju tur. Så att detta blev då resultatet, alltså den mekaniska verkstaden Lars Magnus Eriksson och kompani. Men 1876 blev viktigt som vi sa. 1878 blev väl på det privata planet ännu viktigare. Då inträdde han i äktenskap med Hilda på bilden här och han bildade familj ganska snart. Den här bilden är tagen vid samma fotosession som den stora bilden här. Det är den gode vännen Max Sivert som var också affärspartner till Lars Magnus som var framme med kameran och tog några mycket spontana bilder. Så här har vi Hilda och dottern Anna och sonen Gustav som är på bilden. 1878 blev också viktigt, ni får ursäkta om jag rabblar årtal, men jag måste få göra det. Det blev viktigt på ett annat sätt och det var nämligen så att det var första året, alltså telefonen som ni kanske alla minns, patenterades 1876 av Alexander Graham Bell. Den presenterades i Sverige någon gång 1877, började säljas. Som alla andra teknikprylar går den sönder och när saker och ting går sönder så går man till verkstaden med dem. Och någon obetänksam typ tog de här till LM Ericssons verkstad. Han lagade telefoner och såg då hur de var byggda. Och det här är hans första telefon som han byggde som var en fullständig replik av Bell-telefonen. Bell hade tagit patent på telefonen i hela världen men inte i Sverige som var ett efterblivet land. Så det behövdes inte. Så är det. Och som ett litet bevis på det i det lite inringade området här, återigen i det första huvudboken, så kan vi se att här står det att telegrafbyggmästare Nilsson har köpt 4 par telefoner och 2 stycken strömledare för 196 kronor. Vi vandrar lite vidare. Och då är det ju så här då att Hilda, som vi har nämnt, hon kom in, hon gifte sig med Lars Magnus 1878. Hon var vid, när de gifte sig hade hon inte hunnit fylla 18 år, hon var alltså väldigt ung. Hon var 17 när de gifte sig. Hon blev ganska snart delaktig i företaget. Företaget hade 8 anställda karar. Gossar några av dem möjligen. Lars Magnus och Hilda, man kan aldrig se att de tar ut någon lön. Det som är i den rödmarkerade området här, det är de olika avlöningarna. Och det är Brunskog och Kniberg och Ernst och Littorin och Viktor och Gabriel och Gustav som har fått lön. Men
Sen har vi en post som heter hushållet. Och det var så Lars Magnus och Hilda tog ut sin lön. Man skrev upp en liten post på hushållet och tog ut 18 kronor. Vissa andra saker skrev man in direkt. De privata utgifterna hamnade ibland i den här huvudboken. Om man går några rader ovanför den röda markeringen så står det en lykta för 1,50. Och sen minsann hade köpts kalsonger för 1,25. Så att, ja, då visste vi det. Men man kan också fråga, vad gjorde egentligen Hilda i företaget så här i början, denna unga flicka? Jag vet inte om ni ser någon skillnad på det här uppslaget och det tidigare. Det är lite mer välskrivet här. Det var någon som hade gått i den hammarstedtska flickpensionatet som kunde skriva lite snyggare. Så det här är en Hilda-sida. Till skillnad från den här lite slarvigare som är en Lars Magnus-sida. Så hon kom att ägna sig åt bokföring. Hon lindade rullar, induktorrullar och lite sån här grunker som man har när man gör telefoner och telegrafer. Jag kan ingenting om teknik och jag tror att jag somnade på någon lektion i skolan när vi skulle göra såna där saker själva. Men, och min började aldrig snurra i alla fall. Så att, ja. Men sånt gjorde hon i alla fall. Hilda var som sagt, kan man väl säga då, den enda kvinnliga anställda vid Ericsson. Och när fick hon egentligen sällskap som kvinna i företaget? Jo, man får väl kika runt lite grann i böckerna igen. 1881 på hösten, här har vi en lönelista igen. Det är idel förnamn och efternamn. De som är lite yngre är man förnamn med och de som är lite äldre är man efternamn med. Och sen har vi någon som inte har ett namn alls. Flickan. Så var det. Och det kan man tycka olika saker om. Hon utmärkte sig uppenbarligen i företaget genom sitt kön. Hon var den enda flickan. Bläddrar man sen vidare, det tänker jag inte göra här och nu, men så får vi se att efter ett par veckor har hon fått ett namn. Då heter hon Flickan Erika. Och sen efter ytterligare några veckor så heter hon Erika, kort och gott. Så att, och ja, så i alla fall. Sen kan vi också se då, som jag nämnde, Hilda kom att ägna sig åt lindning och andra uppgifter i företaget. Här sitter hon tillsammans med Alma Lindberg som också var en anställd. Nu har vi kommit lite längre fram i historien alltså, så att då har man fler kvinnor. Hilda kom att bli föreståndarinna för hela den avdelning som kallades lindningsavdelningen. Vi vet inte exakt när hon släpper sitt engagemang i företaget, men det sker någon gång i början av 1890-talet när Alma Lindberg blir just den som tar över hela lindningsavdelningen. Så här har vi en bild av lindningsavdelningen 1895. Året efter, 1896 alltså, så ombildas företaget till ett aktiebolag. Man har varit en enskild firma fram till dess. Man har ett aktiekapital på 1 000 000 kronor och man emitterar 1 000 aktier. Lars Magnus behåller 950 aktier för sig själv men delar ut 50 stycken till välförtjänta medarbetare. Och Alma Lindberg är en av dem som alltså blir aktieägare i Ericsson. Man tänker sig idag, även om börskurserna kan vara olika roliga, så att äga en tusendel av Ericsson, då skulle man vara hyfsat rik. Jag vet inte hur det har gått för Alma. I alla fall, mot slutet av 1800-talet och precis när det blir 1900-tal och Lars Magnus har jobbat i 25 år med sitt företag och tillsammans med Hilda så känner han att det är dags att hitta på något annat. Han avgår som bolagets verkställande direktör 1901. Under de kommande 2 åren så gör han sig successivt av med varenda aktie i sitt företag. Släpper kontakten, flyttar ut på Alby och ägnar sig åt uppfinningar och sånt som han tycker är kul. Så att här har vi den lite mer mogna Lars Magnus och Hilda som sitter och blickar tillbaka på sitt livsverk. Thank you.